Yes, det är i princip samma uppdrag som förra veckan, så de flesta vet. Men ryssarna håller på att förstärka flygbasen Godauta. Och de har kommit in med lite fartyg västerifrån som vi inte vill kan flyga över. Och de har lastat en jäkla massa flygplan på flygplatsen som vi vill slå ut så fort som möjligt. Så anfall. Vi börjar här nere på Kobleti. Flyga upp längs med kusten under mörkrets intågande. Och efter Sukhumi på B3 så är det accelerationspunkt upp till 0,8. Och brytpunkt 4 ligger här ute 15 kilometer från era mål. Så då har ni lite valmöjligheter vad ni vill göra. Och sen är det utgång höger. En fråga där. Yes. Punkt 5. Ja. Ligger den mitt i banan eller ligger den någon annanstans? Den ligger relevant till era mål. Så grupp 1 har på stora plattan, grupp 2 har på lilla plattan, grupp 3 har på den största av de små plattorna och grupp 4 har på landningsbanan. Så i våra respektive grupper så är det olika på punkt 5 då alltså? Yes. Ja, vad bra. Tack. Är farterna förprogrammerade? Ja, det har räknat med 0,55 hela vägen upp till B3. Och höjd är säker på så här 500 meters höjd. Vi kommer flyga i mörkersväng. Ja. Och det är ganska platt terräng. Inget direkt att akta sig för. Om ni inte flyger väldigt lågt. Det finns massa Su-23 som förväntas vara ineffektiva. De bara skjuta handlöst upp i luften. Det finns även några Chilkas kvar. Anfallsriktning söderifrån. Så har vi grupp 1, stora plattan. Grupp 2, lilla plattan. Grupp 3 är inte där utan där grupp 4 var förut. Så här ligger målpunkter för grupp 3. Om ni ser min muspekare. Och det är den primärt som ni vill slå ut och sen finns det lite plattor här med flygplan samt den här plattan precis bredvid den stora plattan. Och grupp 4 som då är Carolus. Du får fylla på vad du hittar mål i princip. Nej, ja, just det, de är ju nattiga. Det finns ingen idé att använda dem. Även jag hittar på något. Det kommer fällas lysbomber när vi anfaller. Så det Ja, men kommer då vara kan lite ljus. jag kanske kan testa. Finns det 75? Ja. Ja, men då Jag testar får jag med sådana. till, förlåt, men jag får till att vi är 14 stycken inne i Discorden nu. Velvet, du är inte på listan va? Nej, inte på listan, men jag kan tänka mig att ställa upp. Det betyder att det blir Velvet och Carolus i Velvet grupp är 4. Victor 42, blå 1. Grattis. Ja. Anfallstider. Grupp 1, 21.30, 00. Grupp 2, 21.30, 30. Grupp 3, 21.31, 00. Och grupp 4, 21.33, ungefär. Ni kan anfalla 21.31, 30 också om ni vill det. Men om ni behöver fylla på någonstans så kan ni bara hålla bak lite. Så ni kan få radiomeddelande om vad som behöver fyllas på i deras. Vi har ingen gul så den skiter vi. Om inte någon vill ta resultatfoto. Samverkan på kanal 2. Men det kommer vara radiotystnad fram till anfall. Kanal 1 finns som reserv och alla ligger på samma frekvens nu. 304 eller något sånt. Landningsbas är tillbaka på Kobleti. 9013, bana 25 är aktiv. Det är start och landning samma riktning. Reservbasen Akkikolki på 9912, bana 27. Det är Stick, det går igenom ditt prat. Det hörs igenom. Stick. Ja, vänta. Muta. Sen är det vanliga, ladda datastaven 9099, JOM B5 till M5. QFE är i princip 10-10 redan, men bara dubbelkolla.
Ställ in tidshållning med alla sex siffrorna för 21.30.00 på B5. Återgå till LS. Kontrollera att ni verkligen står i LS innan ni startar. Gruppchefer beordrar vapenställningar. Ställ in ljuset nere vid vänster lår i cockpiten, för det kommer vara kolsvart. Så inga kollisioner i luften till exempel när någon tappar bort sig. Förbered motorstart och sen var jag taxa sådär 6 minuter innan start. Och det är i samma ordning som i ett gruppnummer. Så grupp 1, 2, 3, 4. Så jag kör inte framför någon annan och väntar på er tur. Ja. Det kommer troligtvis inte vara några robotuppskjutningar om vi inte flyger ut över havet. Se upp för fientlig jakt. Det kan komma in, det kan starta från flygfältet också. Och som sagt, B1 till B3 är 0,55 som flygfart. B3 accelerationspunkt upp till 0,8. B4 15 km från målet. Om ni har något vapenstrul, att inställningar är fel eller någonting, så flyg till B6 och sen skifta till B3 så ta ett varv till. Det kommer finnas fler ljusbomber om det, även om det tar lite lång tid. De är automatiska och fälls efter 110 sekunder. Ja, några frågor? Jag har en fråga. Vilka externa ljus brukar man ha på nattanfall? Alla. Alla, okej. Okay. Ja, det går inte att flyga förband om du inte har allting påslaget. Det finns inte en chans. Ur motverkan synpunkt spelar det ingen roll. Belysning. Ja. Och jag antar, vi tar det på Discord. Va? Vi ligger kvar och pratar. Copy. Viktor är där, ja. Och så David Kunder. Ground power is now on. Så jäkla svart där ju inte. Så just det. Vi är redan laddade med Hydrax. Ja. Grupp 3. Men SRS:en funkar... Ja, just det, måste ju... Det var inte speciellt mörkt ändå nu, tycker jag. Mm. Det är rätt bana nu. Fast nu. Vad sa han? Lars-Erik, kan du gå in på F10 och gå på, upp till GUI-data på målområdet då? Nu ska jag fråga en sak. Ja. Mitt mål är alltså plattan som är förlängningen av bunkersystemet. Ja, just det, så att det man ser du längst ljus så är ju 16 till vänster, ja. Så och det är alltså längre ut den här fyrkanten, ja. Det är den målet där. Men jag får 40 33 49 48 någonting. Och det lägger ja. Men jag kanske har fel ja, jag får precis 43 0 jag får exakt det som jag har där. 40-30, men då slår jag in ditt då, för då är det något fel med mitt nav. Ja. Är det någon som vet hur man ändrar de där nav-system, de här koordinaterna? Det finns ett kommando för att ändra på. Ja, det är bara att trycka inne på nytt egentligen nu. Nej, men min karta visar någon fel nav. Ja, just det. Det är uppe till... Jag vet, kommer inte ihåg om det var uppe till höger eller något sånt där som... Så, ska vi se. Så tar jag. Ah,
Jag litar på dig. Det är nog säkert jag som har fel på. Ja, för jag har kört över till och med och tittat på så att det. Ja. Och det är femman vi ska ha där, ja. Då slår jag in den som när femman då. Ja. Gör om den här femman. Och Galler, du får också ett eget mål där då, ser du. Jag tryckte precis in dina koordinator. Ja, jättebra kanon. Och så en nia där på också. Vilket ja, avstånd får vi fälla bomberna på då? Alltså, ja, det är när den här när indikeringen kommer in över målet, va? Nej, men jag tänkte vilken spännvidd ska vi ha på avstånd? Nej, vi tar det kortaste, eller det som ligger på standard 15. 15. Och brytarna båda uppåt till höger. Bägge upp, ja. Och lägger nav. Ja. Nu går ett. Ett. B5. Ja, vi har 10 minuter kvar, har vi satt ju ingen brådska. Ja. Och kanal Adam. Det är alltså. Den står på 1011. Och jag har nu 9 minuter och 29 sekunder har jag till start. Ja, har ni 4 sekunder för ja, efter bra. Dig. Mm. Ja, då startar vi. Vi startar när det är 5 minuter kvar. Det räcker, tycker jag. Okej. Mm. Och nu ska jag se hur vi står här. Vi står 35. Du står där. Ja, 37. Just det, vi står i ordning här. Jättebra. Ni står till höger av mig. Rätt ordning. Så där. Och ska vi se här. Det går inte att smyga på BK90 heller. Ingen ser det här. Var det 10-10 på QV? 10-10, ja. Så jag har alltså man ser bombeplan, det ser man ju det, bombeplan. Bägge knappar upp har jag. Ja. Och jag har tid ut nu. Det står 8:22. Och jag har tänt alla lanterner. Och jag har snackat med meken. Jag har stängt huven och jag har osäkra solen, just det. Fan, det är ju fan ingen mörkfrun. Det är ju fan sommarväder. Mm. Och jag svänger mot målet. Jag går på höjd 500 meter och fart 600, va? Så att ni har lätt att samla ihop. Och ni kan ligga på bekvämt avstånd. Ligg inte för nära, utan ligg bekvämt, va? Och flyga så alltså inte formering, utan flyga i gruppering, alltså en bit ifrån. Nu är det någon som startar motorn. Nej, jag sätter bara gången just. Kan du få en ljus? Ja, det är någon som startar motorn. Jaså. Ja, okej. Jag hör det. Och det viktigaste, av alltihopa nu, det är att vi ska ha kul, va? Det är därför vi sitter här. Det är ju ingen jävla test, utan vi ska ha roligt, va? Ja, då kan jag börja andas igen. Sju minuter kvar. Så min läge. Seko är helt knäpp alltså. Luft. Vad sa du? Ja, min seko är knäpp. Jag får inte slå in mina siffror. Har du tid in? Nej, jag har inte kommit så långt. Jag försöker slå in nya siffran på M5. Jag har någon konflikt här. Funkar det så får du hänga på bulletproof då. Det löser vi sen. Men du ser barnen, du ser i alla fall
Det blir ändå dåligt vissa justeringar på det hela. Nej, det är ju visuellt först det ligger i alla fall. Ja, den det som är svårast egentligen, det är ju jag och Gallo, för vi har andra vanor att titta på. Men det kanske är någon gubbe vi kan sänka i alla fall. Ja, det tror jag säkert. Ja, vi kan väl ta och starta upp nu. Det är 5 under 6 minuter så. Yes. Vi tar och startar våra motorer. Okej. Okay. Mm. Nu vet att man kan justera styrkan på head-up-displayen, vad det vet nu hur man gör. Ja. Och så gäller det att koppla bort meken också. Nu har ett gäng åkt iväg, ja. Ettan. Vi har 17 mil till målet, stämmer va? Jag ser. Ja, det stämmer. Det stämmer, ja. Och nu kör nästa gäng ut, ja. Okej. Okay. En som har glömt. Och belysning. Om ni tycker in kanal 2. Vad får ni upp för frekvens då uppe i fönstret? 264123. Ja, perfekt. På 6400. Ja. Det är bra. Då vi kan reda nu. 1, 2, 3 på den andra. Ja, just det. Perfekt. Jag tycker redan nu en kanal 2. Det kan vi prata på sen i luften sen. Så där, ja, då åker vi också då. Nu ska vi se. Där går ettan. Jag kör utan. Jag ser i alla fall. Som gammal spana så är man van att hitta mörker. Vet du. Och ni vet det. Ni har navläge från början. Det har vi under hela flygningen. Inte behöva anfall. Ibland får man justera stolen lite för att kunna se de här plicken och ringen. Ja, mappat det på stickan. Ja. Victor Blå, grupp 1, saxar, spana 25. Vänta, dra ner volymen. Ja, det.
Men lite söliga tycker jag, för vi har bara en minut kvar. Men det gör ingenting, för att man kan lätt flyga in den här tiden. Kör fett för gas. 3, 2, 1. Jag går alltså på 500 meter tills ni i princip är på plats, så kan vi sänka höjden, men fram till dess höjd 500 meter, så var lite att spela på. Ja. Och kan det lätt se man mot horisonten eller mot himlen här. Grupp 2 ställer upp 25 för start. Jag minns inte vem som var gruppchef jag flög med. Jag körde det här uppdraget förra... Visst var det förra veckan? Missade vi helt starten nästan. Så. Och grupp 2 full gas. Det är ju vänstersväng efter start. Och 7 då. 3, 2, 1. Jag sticker dem, ja. Och sticker dem, okej. Sticker du på rull eller? Nej, jag ställer mig en bit fram här så. Oj, jag kör fram en bit till då. Och 4, du säger till när du är klar. Ja, då har vi brakes on, full gas. EBQ kommer om 3, 2, 1 nu. Zon 1, zon 2 och zon 3. Släpper om 3, 2, 1 nu. Viktor blå, grupp 1, ställer upp 25. Här, ja. Högersvängen får fel. 3, 2, 1, tänd. Bort 500. Zon 2 har jag nu. Bort 600. Zon 1. Jag är på höjd, jag stannar på höjd 400 meter på kurs. Nu planar ut. Nummer 4. Och höjdhållning. Där. Och jag släcker. Det ligger en minut senare, men det är inga problem. Har jag fart 700 har jag. På kurs höjd 400 meter. Viktor blå, grupp 1 på kanal 2. Hänger ni med? Jajamän. Bra. Hänger lite. Nu
backa någon millimeter på gasen så man inte behöver dutta med EBK? Ja. Jag ligger back en minut här. Jag tar och ligger på 2,0 EPR här nu här och flyger in sakta på tiden. Ja. Jag är på plats. Det där kan vara ett rörelse. Ja, vi kör ju ingen SRS alls. Så det... Är vi på kanal 2 då kan jag tar och jag hostar en gång så hostar ni två gånger och tre gånger och fyra gånger, okej? Okay? Tycker jag. Okej. Okay. Ja, jävligt bra. Och säkert själv och chefen, men det gör ingenting. Vi ligger fortfarande en minut sena, men... Det slår det nog inte, vet jag. Ligger andra roten med, eller? Läppar på vänster. Eller vill du ha oss på flank, höger? Nej, ni kan välja precis vad ni vill, bara ni håller ett lagom avstånd, va? Ja. Jag är faktiskt tvungen att köra zon 1 för att flyga in tid. Nej, det går sakta. Vi går sakta in på tiden. Nej, det blir bra det. Okej, jag tar alltså vänstermålet. Och Stick, du tar centermålet. Och Bulletproof, du tar centermålet. Och du Gallo, du tar högra målet. Ja. Jag sänker höjden lite till 300 meter. Och vi flyger lugnt och fint in tiden. Den ligger bara 40 sekunder fel, så att det är bra där. Nu har jag 1,9 EPR, fart ungefär 800. Och jag drar ner till 1,8 EPR nu. Ni vet vad EPR-knappen eller mätaren sitter, va? Ja. Det är ju skillnad på gruppchef och gruppchef när det gäller att kunna ligga med. Vadå, vad är det? Nej, det funkar inte alls. Det var väldigt skumpigt i fart fram och tillbaka. Man får som inte jaga. Jag tar ner till... Och vi håller den faktiskt. Vi ska ju snart bli acceleration också. Höjdmätaren är väl rätt korrekt för att vi ligger på cirka 250. Ja, 250 luftdata. Jag tycker man kan faktiskt snacka så jag tycker, för det är ju faktiskt frågan om också vi ska prata här. Lära oss. Man ska ju lära sig någonting också. Kolla ut till vänster, stick. Sådär ja. Nu ligger vi 8 sekunder efter, så det blir bra.
Är det grupp 2 vi ser framför nosen? Ja, just det. Och grupp 1 där klockan... Ja, just det. Svängen, precis. Det är här nu som vi ska få acceleration, får vi se hur mycket vi behöver dra på. Där svänger vi. Ut där, ja. Höjd 200 meter ska väl räcka. Kan jag tro 6 i backen. Avfattat. Ligger de så lågt? Ja. Ja. Ni kan ju testa om ni vill. Om ni tar och dumpar siktet nu och osäkrar och så går ni sakta, då ser ni ringen och pricken och ni gör en liten lätt dykning och tar upp igen. Ja, där, där blinkar ni. Ja, det är de ni ska lägga mellan sen då. För det är egentligen, så länge till det, inte den blinkar så kan man faktiskt fälla va. Och flyger man för fort va. Då blir det så, nämligen så att ringen och pricken de närmar sig varandra. Va? Till slut blir det ingen plats kvar för fälla som man har allt för hög fart. Går det för? Hänger ni med eller? Jajamän. Fälla tankarna eller? Nej. Går ju själv och inte den turen. Jag fäller bara tankarna när jag ska i princip hamna i luftstrid. Nu ligger vi precis på tid här. Dra på lite till... Ser de om man 50 bekom alla fyra där borta ser jag. Vi ska upp till 0,9 sen på slutet sen, så att det blir ju lite på slutet att man accelererar lite. Nej, men du ser grupp 2, de har tänt visarna, ser du? De ligger med efter då. Man tycker, man ser på linjen, jag tycker det ser bra ut där. Jag ser ju grupp 1, grupp 2. Flyger ni VR eller har ni... Trakier. Ja, det är trakier. Man kan ta sig en kopp kaffe och sådär och peta sig. Ja. Skrevet och... Vi håller på att närma oss de här nu. 4 sekunder. Säga något, man ska köra radiotyst som man gör. Den banan, grauten, går ju 330 grader. Jag vet ungefär hur det ska komma in sen. Vart ska vi samlas förresten? Nej, vi går mot B6 och så ser vi var vi hamnar där va, så tar vi det efterhand, tycker jag. Vi bryter kraftigt höger efter varför. Ja, efter anfall bryter höger, ja. Där kommer spikarna.
Du får lys i kväll på himlen. Ja. Jag går upp till 1,95 i EPR. Jag ser hur nu börjar han komma där. Lysraketerna. Ett från framsikten. Okej, då tar vi och vänder zon 1. Och dumpa siktet. Ta osäkra. Så är det ju inte så jävla lätt att se vad målet är här. Nej. Men ni får gå på kompassen bara och se att det... Har du trea nu? Ja, zon 3 tar vi nu. Och ni är på lägre höjd. Träffad. Skjuter du ut dig? Ja, det är 6 patruller, mast i nedgången, mast i nedgången. Då tar det bulletproof över ledningen. Okej, är ni båda nedskjutna eller? Nej, två nu. Det är bara ettan som jag tror har flyger backen. Vad fan är M6an då? Jag måste slå över den manuellt. Aha. Den håller M5an tills du... Ja, mitt navsystem är ju inte riktigt känns det som. Röd 6 går rätt på eller på landningsbasen. Ja, jag går tillbaks. Är du med fyra eller? Jag går mot B6. Jag ser inte här någonstans. Och jag ser inte... Jo, där är B6. Jag har avstånd 38 till B6. Ja, okej. 34-33. Margot, jag bör ju vara före dig. Fan, vad mycket mörkare det blev nu åt det här hållet. Ja. Jag lägger mig på exakt 500 på enligt luftdata. Röd 5 är på väg, har 15 km kvar till bas. Jag beträffade mina egna bomber faktiskt, men jag ser mina bomber ligger precis där. Du är platt. Har bränsle läckage och kommer antagligen att kliva ur. Jag har gått, titta till vänster. Avstånd, cirka. Du har 7-15 mil i fas. 7 kilometer. Då slår jag in... Du kan trycka B6 nere på navpanelen. Ja, jag har gjort det, men jag tar nog L-basen redan nu. L-mål alltså. Ja. 145 grader någonting. 143 va? Ja,
132. Jag ser, era bomber ligger helt rätt i alla fall. Röd på plattan, ja, där, och jag träffade plattan och även du, Gallo, dina bomber ligger också där och markerat. Jag slog ut två flygplan i alla fall. Det blir bara en runda, tror jag. Eller kör vi? Men du, vad har du för gaspådragning, Gallo? Jag ligger på 0,56. Späta på lite mer så att jag kan ansluta. Gallo, det är du som leder, va? Jag tror det. Var är du, Hulten? Nej, så långt framför. Avstånd 130, eller ja, 13 mil alltså. Ja. Okej, okay, jag passerar precis B6. 3, 4, 5. Är det du som är röd 3? Victor Blå här. Ja, nu är du 3. Man kan ju kalla sig för Victor 37 också nu i sig. 3 SU-23 ja, utslagna att du är bakom mig. 5 kyrka utslagen. Bulletproof, det var du som ledde visst. Du ser mig snart, va? 500 meter höjd. Jag har dragit av gasen. Okej. Okay. Jag har bara sikt framåt så kommer du se mig. Vi flyger på samma linje. Jag har ingen kontakten. Jag har avstånd 110 till landningsbas. Ja, det är bara 2 kilometer mellan oss. Titta höger klockan 2. Är du för hög? Du flyger mycket högre, säger jag. Ja, 500. Nej, jag har 1000. 1000 då. Vad menar du? Jag ser den i anslutning. Vad är det för fart? 08. Nästan 2,0. Jag gör en tills på 23 då. Jag ska titta på nu. Har du redan slagit över tids? Vad sa du? Har du redan slagit över tids? Nej, vad menar du? Hade du tänkt göra en tidslandning? Ja, en tidsinflygning, ja. Ja. Hur kollar man tidsen då? Alltså, du väljer ju landning nav och sen så slår du in L-mål. Då får du tills... Ja, du väljer som snäppet längst till höger, då får du landning nav. Nej, inte längst till höger. Ja, det är landning BO. Näst längst till höger. Ja, precis. Men, då kommer man in. Ja. Har ni, men följ mig så... Ja, ni ligger jättebra ihop där, ni tre. Jag ser det på F10 här. Och 6 stycken är skjutna. Ja,
Jag gjorde det fel som man inte fick höra att jag kom lite lågt. Så att bomberna tog mig också. Jag slog ut en AN-30 i alla fall. Det var inte något. Konstigt att det står 500 meter i S1 och sen står det 1000 meter på höjdmätaren. S1 går väl på reservhöjden, ja. Det ska inte vara någon skillnad egentligen. Ja, luftdata slår över. ROM visar 500. Ja. Ja, det stämmer nog. Ni flyger över lite terräng där nu. Följs han styr. Jag? Ja. 08. Nu ska vi se när jag har passerat. Nu ska vi se. Ja. Där ser jag en stjärna som rör på sig. Jalla, nu gör jag en tunnelroll över bulletproof, vad som du vet. Härligt. För höjd, 800 meter eller 500 1000 meter luftdata. Vad fan har jag slutit på nu? På 1010. 1937. Ja. 500 meter. Ja, radarhöjd, ja. Och sen är det 1000 meter på luftdata. Ja, då är det. Ja, KB1 ATIS är igång ifall någon vill ha hjälp. Ja, röd 5 förbinder sig 20 meter från bas och sig landar. Kan vi inte landa så bör krypa in. Ja, fortsätt för landning. Vi har en start från andra hållet som ja. Kommer möta om cirka 20 sekunder. Skifta Adam här. Skifta Adam nu. Ja. Det blir en del trafik på bas. Viktor 25, du är klar till som nummer 1 för landning på bana 25. Jag har fattat röd 5. Grupp röd 3 anmälan. Jag skulle säga 4 där. Grupp röd 3 anmälan. 4. Kobolett är från Victor 37. Victor 37 från Kobolett. Jag har radarkontakt med dig klart in. Landningbana 25 som typ 2 och typ 3. Klar inflygning på bana 25, ja. Victor 37 som typ 3. Och vi drar av lite. Röd 4 Falcon, du är röd 4 för landning. Ja, jag uppfattar att nummer 4. Jag kan inte bromsa så bra. Funkar vi? Jag ligger under dig. Bromsa, ta inte så kraftig broms. Dra ner till 550. Victor 37 mot målet, mot fältet, först 2-4. Jag kan inte bromsa så mycket.
fortsätter på kurs 120 på insväng om cirka 2 km. Kurs 120, röd 4. Röd 3, vi landar. Röd 3, sväng vänster 10 grader. Vänster 10. Ställ ut. Röd 4. Kurs till fältet nu är kurs 2. 4, 0. Kurs 2, 4, 0. 2, 4, 0, röd 4. Och röd 3. Ta ner farten till cirka 300. Ja, på fart. Röd 8 påbörjar också här. Komplett i röd 12, man ska landa. Röd 12, vad har du för call sign med? Victor 39, Gallo. Lite under 300. Gallo fortsätter på kurs och Maggot gör en 360 höger. Maggot uppfattat. Sive från tornet, hör du mig? Och kobolett i tornet i kurs 77 avstånd 8, en annan klar. 37, vinde som sett kam, klart landa. Gör det. Whoops. Klart landa, mycket 37. Jag körde in i berg. Nej då. Hör du vänster Kina? Ja. Han har tänt upp lamporna jämla han i tornet. Ja, ni får kalla på tornet då med eran frekvens va. Vi kan tända upp lite lamporna. På marken. Från 37 och banan efter. Jag har ingen mus.
Jag taxar nog åt fel håll, tror jag. Känner man landningsljus? Vi får tryck på L-knappen. Vänstra relingen ovanför reverseringshandtaget. Där har du en knapp under relingen. Har du två mörker förut? Här står en massa till 7. Jag ska få plats här. Jag fick köra lite med de här grabbarna så det blir lite tajt där så att jag skickar runt lite folk. Mm. Det är ju sånt här, säger jag. Ja, det finns en liten switch där. Exakt. Ja. Du ser texten på vänster sida på... Ja. Det står onormal dragkraft. Hur är det? Under den. Precis under den så har du en liten knapp. Ja, nu fattar jag vad du menar med att faktiskt att få till sig. Ja, nu är alla så sett ner. Det är bra. Kommer en liten grupp här nu? Kommer sista nu, kommer här nu. Ja. Tornet från viktigt 37 vill passera banan. Ja, då har viktigt 37 kan vi passera banan. Jävla tuff trafikledare han hade. Det är små tyken. Jävla fel på dialekten tror jag de är. Det är ju perfekt det. Lyssna på dem. Jag har snäckt ut med hela linjen här.
kommer inte ihåg vilken plats vi stod på i och för sig. Jag stod inte höger. Jag står här 32. Vi går lite längre bort, tror du inte? Där. Jag vet inte hur vi stod i förhållande. Nej, jag stämmer här. Ställa sig. Stod den här. Någon som vinkar på den här precis. Det blir bra. Där kupilar vi. Du hör vad är någonstans den där Per? Bygger Spitfire med gänget igår. Blev lite förvånad. Det var nedskjuten av egna. Ska vi gå upp i ordershallen eller? Eller vad säger ni? Han sa det just. Samling ordershall. Jaha, Uno, är det mitt ansvar att han ska hit? Ja. Man chef, säger man. Det vet du väl. Alltid du som har ansvar för honom. Ja, precis. Men nu är Uno med också. Han satt ner och var lite sur på Lars-Erik. Fortfarande? Nej, jag skojar. Jag som är så jävla snäll. Då. Jag var inte sur mer än på mig själv. Jag bor med så jävla dumt åt. Okej. Okay. Jag har varit lite nervös på servern, men det lyckades ju till slut att få igång. Ja. Precis. Bra, vad säger vi? Får titta målet. Var det svårt att se, eller? Ja, det var svårt att se. Hitta målet, tyckte jag. Ja. Yeah. Vi kom in från tvärsen liksom. Vi skulle slå ut de här sidoplattan, om man säger. Ja, just det. Det är, var det i trean där, Ola? Eller? Det var lite giftigt liksom där. Just det. Och hitta där uppe. Ja. Den där plattan nummer två som vi skulle slå med, den är ju ganska tydligt markerad. Så den hittar man ganska lätt faktiskt. Har en bild på plattan, en av plattorna som ni kan se på. Och nu. Stäng av bilder. Någon som har någon ljud i bakgrunden. Stäng av. Dick. Dick. Så. Jag mutade Dick. Så. Det gjorde du inte. Nej. Jo. Nej, jag hör något. Nej, jag hör något. Men bara för det på engelska. Är det Dick? Jaha, kanske är det för mig själv jag mutade honom. Bara. Ja. Jag tystad av dig står det, men... Det var bra träff på stora plattan. Jag tog en bild på där plattan. Har du lagt den i... Den ligger i screenshots och bilder längst ner. Ja, just okay. Det. Där är ju en rejäl träff, ja. Ja, jättebra. Hade ni pratat ihop där om att ni skulle sprida dem på det där sättet? Vi satte 40 meter spridning och sen var det 3 som fällde på den. Ja, ni körde high drags, ja. Ja. Jag hade helt plötsligt raketer under vingarna. Jaha. Det var laddat med Hydrax i början och sen när jag kom fram så var det raketer. Okay. Det är någon udda bugg som händer lite då och då. P.O. Stigson ser på tv. Han har sprungit på toan eller något. Om ni högerklickar på Stig så kan ni tysta honom. Jaha. Tysta. När han börjar prata sen då, vad gör vi då? Tysta. Ja, då får han unmuta sig eller något.
Bra. Ja, just han kan det. Men den bilden, Lasse, säger den någonting? Ja. Nej, man ser väl inte hur många träffar. Jag tog bara som en sån här konsol F11-bild över den banan var bara. Mm. Jag följde efter välvet när han tog lite målfoto. Jag trodde han skulle vara kvar, men... Så jag har lite bilder som jag kan lägga upp sen också, men det är lite fusktaget. Jag tog jag blir en nedskjuten eller krascha, men jag tog en AN-21 i alla fall. Det var ju snällt bra gjort. Jag tycker det var väldigt bra träffar överlag överallt. Så bra jobbat. Uppe på vår lilla platta var det var en TU-95 kvar. Jag kikar på kontroll F11. Men vi tappar ju ett antal. Jag har varit nedskjuten troligen utav Akan. Jag fick hoppa efter 30 kilometer på vägen hem på grund av soppatorsk. Det rann ur maskinen. Och jag dödade mig själv, tror jag. Kom in för lågt. Jag kom in snett och vint. Eller med nedskjut, jag vet inte. Jag hoppas att det är trevligt där uppe, Lars-Erik. För jag dog också med mitt eget påfölj. Vad sa du? Jag hoppas att vi ses där uppe, att det är trevligt, för jag dog också av mitt eget påfund. Jag vet inte om du kommer upp dit upp, men... Jag vet inte vad ni kommer diskutera i alla fall. Men min grupp i alla fall, om vi ska prata om, jag tycker ni uppträdde väldigt, väldigt duktigt och låg perfekt på plats, och det funkar helt perfekt för oss. Så. Mm. Det som jag tyckte vi tappade lite jämfört med förra veckan, det var ju det där synkmomentet. Vi hade ju visserligen tidhållning, men då var det ju väldigt viktigt att man kom in när första fällde lysen. Jag tycker faktiskt tidshållning var väldigt bra. Jag kollade på FTI-kartan precis innan anfallet. Och alla låg med väldigt jämna intervaller. Vi låg perfekt, tycker jag. Vi var ju nummer tre där. Jag tyckte det såg jättebra ut. Ja, vi låg exakt på noll när jag passerade B3. Då. Ja. Mm, grupp 1 också. Så att det kan inte ha varit så många sekunder fel. Nej, vi låg perfekt, tyckte jag. Så hur ser det ut här? Det är Karin. Där kommer ju nästan i fan. Just det. Ja, eller? Nej, det är första gruppen där, och så är det andra gruppen, och så har vi tredje där borta. Just det. Jag vet inte, vi kan titta lite på hur vi... Här är vi fortfarande en bit kvar, va? Jag vet inte... Där tappar Uno mig. Där tappar Uno, och där smäller det. Ja, just det. Vad hände, Uno? Ja, jag tappade. Ja, en flög i marken accelerationen eller? I nattens mörker, eller det retardation. Jag vet inte, jag tappade det helt enkelt. Så tittade jag efter det, och på låg höjd och mörker så slår marken sig i ansiktet. Det var klantigt helt enkelt. Och ändå hade jag legat väldigt fint, tyckte jag hela tiden. Ja, jag tittade på det ett tag, det låg väldigt fint. Men sen var det, jag axade lite där i kurvan. Ja, jag vet inte, kanske jag inte skulle gjort. Jo, det skulle du göra. Det är jag som ska stanna bakom. Men jag ville inte flyga på det, så jag bröt åt sidan och sen såg jag det. Nu ska vi se här. Nu gör vi så här istället. Vi tar vy härifrån. Och så ska vi... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Första gruppen kommer in här. Det är 17... Har de fyra piper var och en, då är det alltså nästan 70. Skjuter de på lysbomen? Här ligger lysen. De bara skjuter slumpmässigt upp i luften. Så jag har sagt att de ska skjuta en viss höjd och viss vinkel. Sen är det fyra stycken kilkes. Tidsmässigt kommer ni in ganska bra. 17.30. Perfekt. Där kommer ni. Ja, just. Ja, det var fint. Eller snyggt. Ja. Kolla vad som hände där, för det var en som dog. Jag försvann jag flög in i. Det var den alltså. Flög in i bomberna. Ja, jag tror inte min egna, tror jag inte, utan nej, jag gjorde
Jag gjorde en snabb korrigering så att jag tror Mats och jag... Ni ligger för tajt. Ja, jag tror det. Ja. Ja, det är hyfsat det där med... Så kommer jag efter fast jag ska ligga före. Frånbomber. Ja, ni låg väldigt tajt där. Ja. Det går ju väldigt lågt där också. Packa. Ja. Ja, alltså, ligger man sida vid sida kan det ju gå. Men, ja. Man får inte ligga före eller efter någon. Nej, vi sa att vi ska ligga parallellt eller till varandra. Så. Ja. Det kommer Ponsam. Det är Ponsam. Jaha, skjuter du? Dykbombar ni? Ja, men jag märkte aldrig något i min maskin. Jag fick två skurar rätt i mig, kände jag som. Vi ska ju se vad som hände med mig där i dykningen och komma ner. Syns ju inte. Raketanfall nyss. Där träffar jag. Just där. Under U-man. Under de träffar när jag svängde ut där. Raketanfall känns väldigt farligt där. Jag blev också nedskjuten när jag körde ett raketanfall. Som... Där är ni. Stellan, jag var otroligt nära att flyga på dig där. Jag vet inte om det syns. För att jag där. Nära. Precis där när jag svänger höger så är det liksom... Där har Stellan... Där har jag fällt, precis. Ja. Där har du fällt, ja. Och jag tror just det. Och du fick aldrig iväg dina där. Nej, jag vet inte. Jag måste ha tryckt på fel knapp eller något. Alltså. Och sen sticker ni ut där. Och sen hade vi... Här var det ju då frågan. Ställa, ni kom in 31. Ni kom ju lite efter, ja, just det. Och sen så kom... Vad hade ni då, Lars-Erik? Ni hade väl 31, antar jag, på tiden. Ja. Vi kom exakt... Och jag gick för lågt, så jag gick i backen, så helt enkelt. Det är lågt. Det träffar ju något där. Eller gjorde jag det? Jag fällde du. Viktor 37 där. Där. Ja, du gick rakt i backen. Och så var det Viktor 37. Det var ingenting. Ja, Viktor 37. Nej, Viktor 32 hade jag. Och du ligger där. Först där. SPS. Var det du, Ola, som var 37? Där, ja. Ja. Alltså där och stick. Där fäller han. Fäller stick. Där. Han låter på låda. Det tror jag fäller då. Du tog en container med dig. Jag tog en container med mig. Jag fällde här. Fäller fan inte på någonting. Jo, kanske var det lilla Z20. Ja, men plattan var ju bra tagen där. Ja, jo, jag tog den där jäken där. Ja, just det. Ni hade det målet, ja, just det. Mm. Mm. Fäller lite tid, det kändes som. Och Gallo, han fällde exakt det jag hade markerat. Och bara att inte var så mycket flygplan. Det ser man ju inte. Jag har en bild på det i screenshots. De träffarna. Kan någon förklara vad det där hostandet var som skedde vid tillfället? Ja. På kanal 2 där. Vad var det? Var våran anmälan. Jaha, okej. Okay. Ja, det var intressant. Jag vill göra det så mycket som möjligt. Ja, jag tänkte, vad fan håller de på med? Jag ser, Carolus, var du ensam? Hade du tappat välvet, va? Eller? Han är inte kvar, Carolus. Han kraschade på vägen hem. Okej. Okay. Han har kört 75-er. Ja, han skulle ha 75-er. Ja, okej. Okay. Tar han den sista kärran borta på våran platta, tror du? Vi ska se vad han tar för något. Ska se vad han träffar för något. Nej, den ser ut att gå där. Nej, han tog en ZSUV. Ja, just det. Mm. Ja, tog. Okay. Men vi som hade tre mål att dela på, det fungerar helt perfekt med uppdelningen. Mm. Och sen var det slut, va? Det var ingen mer som... Och där kommer Kain in igen. Du vände in, ja. Det ropade du på radion att du skulle göra igen. Ja, nu kommer jag med raketer istället. Aha, okej. Okay. Jag fick inte upp siktet på planfällning. Nej, nej, just det. Jag sköt på bara en platta och tog något biplan. Lilla plattan där på lite stora plattan. Men tror du att det är så där att när man kör dem i single player de här, att då är inte motståndet lika farligt, så blir det skillnad när man kör i multiplayer? Jag vet inte. Det borde ju inte vara det, men det var många som sköt på mig där.
Det var verkligen ganska många. Den blev träffad i vingarna. Gick ner. Där. Mm. Okej. Okay. Ja, jag flög vidare en bit. Men... Jag där skjuter han. Carolus igen. Detta är två stycken. Nej. Tog han där. Något, där. Ja, tog han de där två. Nej, man kylke. Snyggt. Mm. Just det. Och inga landningshaverier? Det hänger jag i fallskärmen. Jag tänkte att jag skulle försöka vara lite trafikledare när det kom så mycket folk in. Så, men... Ja, jättebra. Ja, det är ingen större. Det var jättebra. Det blir ju lite... Men nu kör väl, vet du. Mm. Mer dimension vid landningen när det är någon som sitter i tornet. Och väldigt bara köra målfoto. Mm-hmm. Jag ska titta på det här och han bara flög över två gånger. Mm. Där kommer det lys i luften. Och här finns det faktiskt myggkötter i luften här. Ja. Men de bryr sig inte om honom eller? De verkar inte ha någon radar tydligen. Han går in. Men han blev nedskjuten. Han blev skjuten. Mm. Ja. Ja. Vi hindrade tre stycken från att lyfta från flygplatsen och sen kom de här lite sent så vi hann undan. Ja. Det var det. Ja, kul. Ja, det var. Sen var det trafikledningen som skötte oss i varvet här. Jag tyckte dela upp så mycket kunder, men... Ja, vi ska se. Jag var inte förberedd på call sign och att kunna använda lite andra system och skicka runt Maggot ett varv. Ja, två varv till och med. Ja, just det. Ja, men det blev väl bra. Få lite avstånd på dem. Ja. Det var ett par snygga rotelandningar i mörkret där faktiskt. Mm. Mm. Tjusigt. Men är tanken att man ska hitta varandra efter ett sånt här anfall? För att det känns ju rätt. Det gör man om man lyckas med dem så hittar man, men det är ganska svårt. Ja, vi var väl så nära varandra, eller jag låg alldeles för nära dig, så att jag tappade ju dig helt när du dök ner. Så att då blev det väl, det var väl kanske det. Mm. Jag lyckas med anfall. Så jag har lagt ut en film på min YouTube-kanal från Mats och jag låg på skjutmålet. Och där ser man hur det ser ut. Det funkar om man ligger. Ja, just det, Uno. Du skulle ha... Nu ska vi se. Du skulle få den där av mig. Gärna. Ska se lite grann. Jag ser. Ja, hörni, tack för ikväll. Admin. Mm. Ja, det var jättetrevligt. Tackar. Tackar. Tack så mycket. Se fram emot nästa pass. Nu ska vi se.